share some of those today. Och jag tänker dela en del av det idag. I want to start off with Matthew 23. Jag tänkte börja med Matteus 23. And it says in the English, the scribes and the Pharisees sit in Moses' seat, all therefore whatsoever they bid you observe, that observe and do. For those who are listening to the English, bid is Old English for command. And what do you have there? På Moses stol sitter de skriftlärda och fariseerna. Allt vad de lär er ska ni därför göra och behålla. Everything they teach you. Okay. Men efter deras gärningar ska ni inte handla, ty de talar men handlar inte. Don't act according to their deeds. They speak but act not. So most Christians in my experience don't really pay much attention to this verse. De flesta kristna, vad jag förstår, bryr sig inte så mycket om den här versen. And the reason is that they say when Jesus was nailed to the cross, this didn't apply anymore. Därför att man säger att när Jesus dog på korset så gäller inte det här längre. All right, now let's go back to Matthew 23, the seat of Moses. Vi går tillbaks nu till Matteus 23 och Moses stol. Moses stol? So it says there, the Pharisees and sages sit upon the seat of Moses. Therefore all that he says to you diligently do. På Moses stol står det sitter det skriftlärda och fariseerna. Därför allt vad han säger till er ska ni flitigt göra. Okay. So who is the he in this verse? Så vem är han i det här ordet? Moses. Moses. Their claim to authority is that they sit in the seat of Moses. One more time. Their claim to authority. Ja, just det. Deras anspråk på auktoritet. So do as Moses says. När de sitter på Moses stol så är det att man ska göra som Moses säger. It's Moses' stool, not theirs. Därför att det är Moses stol, inte deras stol. So do what Moses says. Så gör vad Moses säger. Now, there's a lot more to it. Det finns mycket mer till det här. But this is the abbreviated version. Men det här är förkortade versionen. But what's very interesting is, how did this happen? Why is it that in the Greek it says they say? Men det är väldigt intressant att kolla upp hur händer det här? Varför står det på grekiska att de säger? And in the Hebrew it says he says. Men på hebreiska så står det han säger. So in svenska it's a big difference. Da versus så han. På svenska är det ganska stor skillnad. De kontra han. And in English they versus he. Och på engelska så har vi they istället för he. This is the difference in Hebrew. Men här har vi skillnaden på hebreiska. You can see it's the difference of this little letter, the Hebrew letter vav. Du kan se att det är det här lilla tecknet som skiljer allting åt. It's quite literally one stroke of the pen. Det är bara ett litet drag med pennan. Maybe the scribe sneezed. Ja, det kanske var en skriftlärd som nös. I don't know. Jag vet inte. Or maybe he wanted to give the authority to the Pope. Eller så kanske han ville ge auktoriteten till påven. I don't know. Jag vet inte. But in the Hebrew it says han säger, he says. På hebreiska så står det han säger. And that one little difference completely changes the meaning of the passage. Och den här lilla skillnaden förändrar ju hela meningen på det här passaget. Think about it, there are entire religious systems based on this little letter. Tänk att enorma religiösa system är byggda på det här lilla penseldraget. Millions of people are in spiritual bondage because of this little letter. Miljoner människor lever i andliga bojor över det här. Wow.